Du vackra lilla stilla ljuslåga. Jag är kär. Oåterkalleligt, obotligt kär. Om ni visste hur jag älskar. Nej, nej, ni vet inte. Ni är för gamla och trötta. Ja, ni minns väl knappt. Men jag vet. Jag känner nu. Jag är lycklig. Jag har bara ett problem. Jag vet inte om den jag är kär i är kär också i mig. Hon vet inte om det. Hur ska jag beskriva min älskade för er? Det finns ingen som min älskade. Ser ni molnet där? Ser ni att det liknar en kamel? Ett moln som svävar förbi och liknar precis en kamel. Ja, ni ser en kamel. Två pucklar, en lång böjd hals. Och så nosen. Eller... kanske snarare en vässla. Ja, ryggen är precis som en liten vässla. Mjuk och fin. Tänk ett moln. Ett moln som liknar en vässla. Eller är det inte en blåval? Jo, vi närmar eftertanke. En blåval allra mest. Eller är molnet kanske min älskade? Ja, molnet är min älskades själ och min egen längtande, begärande själ. Min dåraktiga själ. Kärleksguden sköt sin kärlekspil och sårade mitt hjärta dödligt. Jag dör, den ljuvaste av dödar. Jag är genomborrad av min älskades blick, förvandlad. Vad ser jag i spegeln? Jag ser mig med åsnehuvud. Och Gud hjälper mig, en åsna är jag. Min älskade har fått en åsna till sin älskare. Jag är din dumma lilla åsna. Jag var olydig. Slå mig. Sparka mig.
Det är natt. Jag lånar Amors vingar och flyger med dem högt över människorna där nere. Min älskade är en stjärna så starkt lysande att den förmörkar himlen. Vill du säga kärleksord? Ropa inte. Viska bara. En människa kan vara klok. En människa kan vara kär. Men inte kär och klok på samma gång. Du tunga lätthet. Du lekfulla allvar. Du kyliga hetta och du heta köld. Du dödliga läkemedel och du livgivande gift. Är du förälskad? Ja, då behöver du ingen mat. Du kan leva på en melodi. Magen klarar sig bra ändå. Ja, det räcker med några toner, ja, lite sång, så lever du. Spela på! Skimrande ljus där uppe på balkongen. Det är Julia. Mitt i natten. Och så går solen upp. Ner med dig, måne. Solen är här. Månen är vi svartsjuk. Titta, alldeles mager och blek av avund på mig. Nu vilar Julia sin kind i handen. Tänk om jag var en handske på den handen. Då fick jag vila fint mot hennes kind.
Hela världen är en teaterscen och alla människor är skådespelare som gör entré och sen sorti. Och var och en får några roller. Ett litet spädbarn först som gnyr och dräglar och skiter på sig. Och sen är det dags för skolan. Skratt och gråt och lögn och ont i magen. Sen blir man kär utan att fatta ett skvatt. Och det slutar med katastrof. Och så dör man. Och sen ridå. Kär vid första ögonkastet. Ett blixtnedslag vid första blicken. Annars är det inte kärlek. Kärleken så trögt, det bolmar och puffar av suckar och suckar och suckar. Och suckar. Och suckar. Jag är olyckligt kär. Oåterkalleligt, obotligt, olyckligt kär. Om ni visste hur olyckligt kär jag är. Nej. Nej, ni vet inte. Ni är för gamla och trötta. Ni minns väl knappt. Men jag vet. Jag känner nu. Jag är olycklig. Och den jag är olyckligt kär i, hon vet inte om det. Hjälp mig. Thank you.
En narr. En narr. Jag mötte en narr i skogen. En stackars narr i brokiga trasor. Han stod i en glänta i skogen och värmde sig i solen. God morgon, narr, sa jag. Mä, svarade han. Jag är ingen narr. Se nu hur klok jag är. Och så tog han upp en klocka ur sin ficka och sa: nu ska vi se hur världen går. Klockan är precis 10. För en timma sedan var hon 9 och om en timma är hon 11. Vi blir klokare för varje minut. Och när vi blivit riktigt kloka, då är visan slut. Så predikade min narr i brokiga trasor över världens gång. Och mitt hjärta gol som en midnattstupp. Då är visan slut. Kuckeliku! Jag är svartsjuk. Var har min älskade gömt sig? Varför är hennes kind så blek? Vad tänker hon på? Vem tänker hon på? Hur kan rosor vissna så fort? Min älskade säger att hon älskar mig. Men hon ljuger. Lögner uppträder gärna i ljuv förklädnad. Hur ska jag kunna veta någonting säkert? Svartsjukan är svart som sot. Grön som giftigaste gift. Du lilla ljuslåga. Jag är inte kär längre. Kärleken försvann. Om ni visste. Ja, den var här nyss. Och så försvann den. Ja. Nej, ni vet inte. Ni är för gamla och trötta. Ni minns väl knappt. Men jag vet. Jag känner nu. Jag var så lycklig. Nu är jag ingenting. Thank you.
Lilla låga, lilla ljuslåga. Snart slocknar du. Livet är bara en skugga som vandrar omkring en stund. En stackars usel skådespelare som darrar och svettas ett litet slag på teaterscenen jorden. Sedan gick ridån och det var slut. Ingenting att minnas, bara glömma. En gammal saga bara, som ingen begrep. En saga berättad av en dåre med buller och bång. Men vad betydde sagan? Ingenting.